Ja, vem är det här då? Ja, vem är det här då? Ifall det behövs. Jag ska få se, det syns att man är i norr redan. Kolla vad Mona har i bilen, en yxa ifall det behövs. Hej! Hej! Så, nu är det dags för en ny härlig vlogg från Boden! Första vloggen härifrån och vädret är lite mulet. Och vi är på väg till... Vart? Du kan berätta lite vidare. Vi är på väg till Tobias bror. Och han sköter om massa hästar, eller hur då? Ja. Jag vill till farmor. Vart är farmor då? Hej. I fönstret. Hej då. Får du gå och springa och ge dem en kram? Har du en kram till Emilia? Du hade. Har du en kram till Jonathan också? Hej hej, hey, är det kul? Ja. Vill du se när jag står på framhjulet? Jag gör det. Vad ser du då? Vänta, det kommer en bil nu. Oj. Gick det bra Ludde? Det gick bra. Få se på handen. Det blir. Kom, så går vi ner och tittar då. Ja. Det är fina naglar du har, Ludde. Mm. Wow, snyggt. Har du också målat naglarna, Jonathan? Det är olja. Det är olja. Är det bara Ludde som målar naglarna? Ja. Vill du ha någon hjälmen? Nej. Hej, hej. Det är en fin häst. Vad är det som är fin med hästen? Kanske. Eller en liten islandshäst kanske? Mm. Jag har en liten häst. Vill du ha en liten häst? En sån här isländsk häst kanske? Ja. De är ganska små. Vad händer? Vill Aurora klappa hästen? En del av hästarna kan ju vara lite busig. Ja. Det är ju lättare. Om de nu kan äta maskrosblad, det vet jag inte heller. Ja, det tror jag. Ja. Är det den där hästen som brukar ta en massa? Massa? Ja. Ja. Det är en tjuv är det. Vad gör du för något, Aurora? Jag går i handen. Vem är det du håller i handen? Ludde. Vem är Ludde då? Det är min kusin. Det är din kusin också. Mm. Nej, vi går till de här två istället. Jag tror de är ordigare. Tack, André. Kanske om man lägger ner det så här, kanske man äter det. Tycker du myser rätt från marken här då? Ska du låta dem lukta lite på dig? Oj, vad gör sådär. Är detta burket? Vill du lukta bara på dig lite? Jag har just gett dem lunch. Don't wanna grow another day. Run around and always play. Vad är det där då, Aurora, för någon? Kolla. Ja, vem är det här då? Mario. Vad är Mario för någon då? Dunka. En stor katt. Grunden
är stor. Ja. Och en gammal katt. Hej då, titta in i kameran. Brukar du inte göra pranks på Milo? Kul aktivitetspark här de har byggt, måste vi kolla in. Något som inte upp. Fast förra gången vi var i Boden, va? Ett utegym. Något nytt har hänt i den här staden. Äntligen någonting nytt, hör du det? Här kan du leka, du tycker det är kul att springa upp och ner på sånt en här. Till ny sak är väl den andra på andra sidan, den där kuben. Vilken var, kub? Eller fanns den på förra gången? Det är klart. Ja, det har alltid funnits. Jag kommer inte ihåg den. Det där bränna eller vad det heter. Ja, kanske. Ja, coolt. Titta då, här kan du lyfta som Pippi. Jaha. Kolla där. Kolla här, de här ringarna. Har John varit här? Nej, alltså. Vad ska man träna in när man kan träna, eller ut när man kan träna inne? Jaha, sa han det eller? Ja. Men jag är nästa här. Där, klättrar du där. Klättrar upp, sen kan du hoppa ner här sen. Oj, inte bra. Jag är Jack Sparrow and I'm a dinosaur. Don't wanna grow another day. Oh. Den är lagom. Vilket fint halsband du har. Vart har du fått det från? Farmor. Från farmor. Vad fick du av farbror Peter? Den här. Wow, med hjortron på. Har du sagt tack då? Tack. Hej lite. Hej. Oj, vad duktiga ni är. Stay, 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 stay,
magen. Jag tror det här räcker. Räcker det? Vad gör ni? Gungar. En stolgunga. Är det så? Mm. Det är första gången Ludde har den tjejt på magen. Ja. Det är alltid när gungar så cyklas det i snören. Gör det? Varför då? Jag vet inte. Istället för att det cyklas i magen så cyklas det i snören. Ja. Det är bra. Då vet du att den fungerar i alla fall. Har det varit roligt att vara här? Nu har du varit här 2 dagar redan, Aurora. Ja. Har det varit roligt? Ja. Vad har varit roligast? Åka bil, det var roligast. Vad filmar du nu då? Pappa som kör. Ska du, tycker du att det är roligt? Och du fick en tröja igår av farbror. Den var ju fin. Av Petty, ja. Ja, nu sitter vi här i bilen på väg till en ny destination, som sagt, där vi ska spendera en dag, så ni får följa med oss på det nästa vlogg. Men det har varit kul i Boden här att träffa familj och vänner lite grann och sådär. Men det är många man inte kan träffa som man vill träffa just på grund av det här med corona, och det är många, ja, men behöver ha sitt space och sådär. Alla kanske inte är helt friska, utan då är man ju det. Så det är lite synd, men annars har det varit kul och sådär. Så att jag kör här nu så att jag kan hålla ansiktet på vägen, ögonen på vägen, så får väl Aurora och Melanie avsluta den här första vloggen av några stycken vi kommer ha här i Boden. Yes, så tack för att ni har kollat på den här videon, och lämna gärna tummen upp eller ner. Upp i himlen ska de lägga upp en tumme. Aurora vill helst att ni lägger upp en tumme upp i himlen. Och som alltid, kommentera. Ha det bra. Vi ses. Hej!